Nej. Varje år. Mikael pissar istället. Det är Theo. Ja, det är som det regnar i spelet. Theo slår upp ett glas vin. You're bad. Yahweh, por favor! Yahweh, por favor, ja! Gud, vilket väder du har. Yahweh! Varför valde du den här väder? Det gick inte att välja väder. Aha, det vibrerar skönt i Oskar. Åh, oh, vad långsam den var. Den Lamborghini i foten. Det par gin. Kom fort, ja, gud vad skön, nu kör den ner. Är det Borghini? Nej, inte redan. Aha. Here we go again. Here we go again. Face to face. Here we go again. Oh my oh. Yeah my baby. Han har riktigt bra rock'n'roll-röst där inne. Wow. Oh, det var ett volley. Oh, fucking nice, bajs. Wow. Santa. Jag tycker optimal raceline och du tjänar på det, Albert, och ligga där mitt uppe på. Fy fan, man får vara mjug på kopplingen när man släpper på när får han glädjer något sån här, va? Vad hände där? Hur kom jag in i tuben? Nej, behöver man hela vägen från början. Hej, Jakob. Hej, Habba. Ja, men alltså, Habba, du är en jävla röv. Ball. Jag visste inte vilken storlek du hade på din bil. Jag visste inte vilken storlek du hade på bilen. Så låter du, Habba, faktiskt. Spännande. Hade jag haft en större bil hade du bara sabbat för dig själv ändå. Du, Theo, jag undrar om du vet hur du lever i Tokyo. Ja, like a bigger Tokyo. Like a bigger Tokyo. Vet du vad det kallas i bäret? Vadå? Karma. Kärn. Oj. Karma-kärn. Skicka ut karl när man måste börja från början då. Ja, man kan köra på sig. Jag tycker du bölar lite väl mycket, Theo. Jag med. Nock. Tycker du bölar lite mycket själv. Nej! Böl. Ja, du borde ta en öl istället för en böl nästa gång, Theo. Ja, vi som köper röret där borde inte ta den fighten, va? Ja, men alltså, ska du dricka nöl imorgon, Theo? Vad är det? Jag ska dricka nöl imorgon, ja. Oh. Jag gjorde ingenting. Jag bara stod. Nej, det gjorde du inte. Jag landade på dig så att... Nej. Oh. Jag är med dig, Danny. Du gjorde absolut inget. Jag klarade. Danny, vilken miss. Mamma. Vad missigt du kom där, Danny. Nej, Danny! Rödblad. Njep. Ja, men det händer ju inte. Den jävla stekspaden. Danny såg inte mig för att göra en rökeffekt. Ja, faktiskt. Får inte på dig. Det är bra. Smugg. Kan vi långsamt och fint? Tack. Nej. Tor! Så blev det bajs av den då! Nej! Gossa! Nej, du på första bilen, Koffe. Nej, på andra. Jag trodde du leddes min i helvete när du kom åt det hållet. Dead last. Nej. Theo, kan du slå om från Helios? Nej, snälla Tim. Blända ner, Theo. Theo, du, jag ser inget. Vilken jävla tur, jag kör framför dig då. Ja, men... Ja! Så åker jag ner för rörelsen! Varför kör du ner där, Carl? Tja! Hallå, Emil. Tjena. Jävla rövskurf. Åh, så överhabba där nu då. Ja, och så... Men det är nätt och fint, och så under baby mustard. Nej. Emil, jag försökte faktiskt bara vända. Nej. Nu gick jag och pissade istället. Det är Theo. Ja, det är som det regnar i spelet. Theo slår upp ett glas vin. Ta en jävla eller vänder den upp och ner. Så jävla stort glas. Riktigt mammaglas. Nej, glaset. Nej. Jag är mamma. Det är polisen. Wow. Men det är så jävla hårt. Jävla, det blev explosion när du putt mig. Poliskonstapel. Wow. Emil var nära att polisen tog det.
10 minuter har jag spenderat. Spenderat. Okej, Brownelid. Spenderat. Och Huerte spenderat. Oh, jag minns att den lilla Ella inte vägde mer än en påse strösocker. På Dolmelelan. Slåhandaren är dum. Nej, nej! I huvudet. Fy fan, vem kom bakom mig där? Ja, det var 32 kom. Nej, jag blev... Du där, din jävla rövkräk. Alltså, jag skrämde när jag var. Förstår du mitt? Om du bara hade stannat, Karl, när jag ringde på dig. Skurt, skurt. Stanna, det är polisen. Man åker nästan på det, så det är stört. Jävlar, de är riktigt starka, de danbaggis. Nej. Japp. Vad fan är detta? Jag tror jag skulle flyga upp i luften, men jag flyger bara framåt ju. Åh, Karl, tack. Alltså, den som fortfarande kör i den... Lyftbilen kan ju sluta. Lyftbilen? Sånt som en sån... Åh, nej. Robot Wars. Men Theo, vi var på samma sida. Ja, men det går inte att bromsa. Det är så mycket vatten! Karl! Theo på halv. Karl och Theo! Jag kommer då. Kom nu då, boys. Nej, fan Karl. Jävlar, klämde ut dig. Hej, Habba. Är det sant att Star Wars ursprungligen gjordes för barn? Av barn, för alltså, barn. Jag tänker på ursprungsfilmerna. Slukas var ju 3 år när han gjorde första filmen. George Slukas. Slukas. Han heter faktiskt Georg. Deep Slukas. Deep Slukas. Jag ska bara backa till lite kaffe. Nej. Åh, fan, kör. Jaken. Ah! Åh, oh, jävlar i helvete vad det blev glid. Jag vill helst inte. Är jag först? Ja, nu har du nog blivit först. Har vi all failed? Prulsson hade bondehus. Har du varit i sån bondehus någon gång? Bondehus. Prulsson, känner ni han? Det är Olsson. Jävlar, Rabba. Vilken fart du fick. Med lilla tjo. Här får du med för dina pengar. Här får du med peng för pengarna. Ah, what the fuck. Olycka, ja, olycka. 1-25, kom. Teams on fire. Burning, burning wind inside of. Och jävla denna boost. Ja, det hade den du. Stanna bilen. Jag har blå ljus på. Satan vad jag flöt. Who's the guy? Där står du inte bakom. Brelio Habba with the freestyler. Stimson fire. Straight from the top of my boots. Straight from the top of my balls, you know. From the tip of my balls. Nu ska jag flyga från start. Du ska flyga start. Stopp den. Störgörs. Jag har sett dig i störgörs nu i bilen. Face to face. Kommer du att fuska dig? Ja, men herregud Danny, du har ju haft problem. Den lilla knuffen. Var ligger landet? Jo, mig. Det var en kompis till mig i Sjöby som skrev den låten med sin syster. Nej, det är Molle som har skrivit den. Sprack den Molle? Nej. Det är Molle. Lilla tjocka målan. Jag fick till och med... Helt omöjligt hade han skrivit den själv. Jag fick till och med bevis för dem när jag var 13. För de hade en handskriven lapp med hela låttexten. Och så sa de, varför skulle vi ha den här i så fall? Can't argue with that. Så förklara gärna det i så fall. Facts. I för sig. Wow! Nu kör Albert polisbil, hör man. Ditt lilla asäckel. Asäckel. Wow! Nej, men du kan Karl på pumpa. Nej! Wow! Varför sa du att Karl var en runkestrumpa, Habba? Det är så väldigt bra artist. Nej. Intorkad. En stiv runkestrumpa. Nej! Så finns det bara starta och förlora. Åh, nej! Awale, beba sukolo e wepa maea. Say, what is your concern? Det är bara en jävla massa gaggi med bagaggi.
tänk om du hade kunnat vara en lika god människa i början. Jag har bagat spelet! Snälla, snälla, snälla. Nu räcker det med detta racet. Nej, så kör jag ner själv. Skjut en ner bagagebil. Vi vill gå i mål. Vem är det som kört your trickshots? Ja, jävlar vad jag snurrar. Ja, det söker jag tror på. Teos. Teos snackar inte skit om Mille och Colin. Åh, det är det sämsta. Face to face racet. Ja, jag är inte klara.